Vi är 11 ekipage bakom bilen som har 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V86-avslutningen. Körningomledningen nummer 4. Niagara F och startar bra liksom 5. Quality Control, galopp 3. Och Bay Kronos, galopp 12. Mr. XF Royal. Nummer 4, Niagara F i ledningen, har 5. Quality Control på utsidan. Där bakom som tredje häst nummer 2, Chuck. Ledarskiftare fram ur den första svängen 5. Quality Control har tagit över, följd av 4 Niagara F och 2 Chuck. Sedan på innerspår 9 Elstar Pride. Som femte följer nummer 11 Dena Boko, halvvarvet på 13,4. Först i andra spår, långt ner i kön, hittar vi nummer 6 MT Big Business. Har bakom sig som två i andra spår nummer 10 Turbo Daylight. Där bakom i andra spår 8 Democrat. Allra sist i andra spår nummer 7 Periferik. Ganska utdraget fält med mindre än 1300 meter kvar till mål. I ledningen nummer 5 Quality Control. Favoriten som är på väg upp för 1000 meters passeringen. Följde rygg av 4 Niagara F och varvet på kilometertiden 16,6. Framåt först i andra spår 9 Elstar Pride. Andra utvändigt då för nummer 6 MT Big Business, tredje invändigt 2 Chuck, tredje utvändigt 10 Turbo Daylight, som fjärde på innerspår nummer 11 Dena Boko har bakom sig på innerspår 3 och Bay Kronos sist på innern nummer 12 Mr. XF Royal, näst sist i andra spår 8 Democrat, sist i andra spår 7 Periferik. Ledande 5 Quality Control är ute på den sista bortre, passerar 1500 meter på kilometertiden 15,9. Har 9 Elstar Pride utvändigt, ryggledaren 4 Niagara F och andra utvändigt för 6 MT Big Business. Inga attacker från kön när vi har dem i slutsvängen drygt 400 meter ifrån mål. Med nummer 5 Quality Control i ledningen. Har nummer 9 Elstar Pride utvändigt där bakom avvaktar 4 Niagara F och då kommer attack i tredje spår ifrån nummer 6 MT Big Business. Samtidigt som klockan ringer för ledande 5 Quality Control som är inne för upplopp. Han har längden till utvändiga 9 Elstar Pride. Där kommer mitt i banan nummer 6 MT Big Business som är den som tar upp jakten. Med klart grepp invändigt har vi Folke Svanstedt som kommer att avsluta V86. 5 Quality Control. Resultat lopp 11, V86, 8, dagens dubbel 2, V55 och V32, blomsterrikets lopp, bronsdivisionen försök 2. Här segrade nummer 5 Quality Control och Åke Svanstedt. Två blev 6 MT Big Business, Stefan Söderqvist. Tre blev nummer 2 Chuck, Björn Goop. Ordningsföljd 5, 6, 2. Segrande Quality Control är uppförd av KG Bertmarks Hingstepå AB Limhamn, ägd av Skarpsten och Anläggnings AB. Tränad och körd av Åke Svanstedt som nu finns i vinnarcirkeln. Varsågoda. Quality Control.
Får presenter från Blomsterriket som levererar de vackra blommorna var vinnarcirkeln på Åby. Så att om man vill överraska sin nära eller sina kära, då ska man gå in på butiken på Ale Torg eller i Kållered. Alltså Blomsterriket som det här heter. Många dåliga blommor du? Nej, de är fin. Nästan lika fin som Quality Control? Eller är det på olika sätt man bedömer blommor och hästar? Ja, det är väl det kanske. Vad är den här hästens bästa egenskap? För det ser ut som han gör allting väldigt lätt. Ja, han kan ju allt. Det är, ja, han är startsnabb och stark. Hur mycket vunnit var det när du välkom till ledningen? Ja, jag fick ju köra väldigt sakta, ovanligt sakta för att vara en sån här klass då, och riksdot och lopp och allt. Så, ja, men det var ju bara att tacka och ta emot. Brukar det vara lite annan körning just på Åby än på andra banor, just med open stretch? Ja, jag vet inte. Jag tycker det brukar vara en tuff körning på Åby. Så det var lugnt för att vara på Åby. Det var lite överraskande. Ja, det var det. Och det här med att vi kör V86 och slapp åka till Solvalla. Är det skönt att komma hem tidigt i säng? Ja, jag brukar vara hemma vid 1:30 när jag kommer från Solvalla. Så lite skillnad då. Är det resorna som är det tyngsta en av kusk liksom? Ja, det tycker jag. Det är att sitta och åka 7-8000 mil i bil varje år. Det är inte så kul. Och sen sena nätter då. Men det är just Solvalla-resan som är värst för min del. Så imorgon när du vaknar är du pigg och fräsch? Ja, piggare än normala torsdagar. Vad tror du om de hästarna som avslutar kvällen i amatörloppet? Embassy Foto och Aaron Toma? Ja, vi får väl se då. Det är väl två lite problemhästar då. Men de har ju känts fin i träningen i alla fall. Och Embassy Foto gick ju hyggligt sist då. Så vi får se. Det hade varit en fin avslutning på kvällen. Ja, det tycker jag. Så grattis. Tack. Åke Svanstedt med Quality Control. Och vi har en ägare här som vi haffar lite. Grattis. Ja, tack. Hur kul var det här? Ja, det är alltid kul att vinna. Det är sådana här drömmar som går i uppfyllelse. Hur kommer det sig att du kom i kontakt med Quality Control? Jag köpte han på auktion som ettåring, kriterieauktion. Vad har du följt för? Jag tyckte han var så otroligt stor och fin och klumpig. Och han hade en väldigt bra bakdel tyckte jag. Han hade en ruskig motor och det var väl så. Vart hittar man lite tålamod och motivation för nu när hästen har varit skadad i omgången? Nej, men det vet man att det finns kapacitet. Sen har jag god hjälp egentligen utav Henrik Södervall tycker jag har hjälpt till mycket bra. Det har varit fint. Han får vara en eloge. Och du får en fortsatt fin kväll då. Grattis. Tackar. Quality Control är svaret på V86-8. Hästen tränas och kördes av Åke Svanstedt. Vi gratulerar Åke Svanstedt till sin fjärde seger här på Åby kväll. Och nu segrefilerar han med Quality Control i Blomsterrikets lopp, avslutningen av V86. Spelsiffror lopp 11, segern till nummer 5 Quality Control, Åke Svanstedt, före 6 MT Big Business, Stefan Söderqvist, 3 blev 2 Chuck Björn Goop, ordningsföljd 5.